Hejsan mina kära vänner, det är dags för en vlogg här på kanalen. Jag och Sebbe, vi ska ta oss till Ikea och ni ska få hänga med. Det är en annan dag. Det är därför jag ser lite annorlunda ut. De senaste dagarna har inte varit jättebra. Jag har heller inga linser så jag måste ha glasögon. Vilket ni vet, jag hatar. Så jag kan heller inte sminka mig. Jag känner mig väldigt obekväm. Men jag vill väldigt gärna visa er vad vi köpte i alla fall. För vi köpte ju faktiskt en hel del nu när vi var iväg och handlade. Det var lite kampanj. 20% på ett helt köp. Först ut så har vi kuddar. Det här var kudden Sebbe valde. Jag tyckte inte den här var särskilt skön, men Sebbe tyckte det. Det är en sån här stor liksom hotellkudde. Den jag valde var den här. Den tyckte jag kändes skön och härlig. Alltså våra kuddar som vi har i sängen just nu, de är så slitna. Och vi har haft dem i flera år. Och jag tror det var typ så här kanske ett år sedan eller någonting. Som jag köpte nya kuddar, alltså de, vi har vars två kuddar liksom. Så vi har en så här stor, större typ hotellkudde bak. Och sen framför den så har vi vars en liksom mindre kudde, eller så här standardkudde. Och den där standardkudden köpte jag ny typ förra året. Så den är liksom fortfarande så här i bra skick. Men de där bak, alltså, ni vet hur det blir när man har haft en kudde länge och det är typ så här. Typ vaddet inuti så här, samlar ihop sig en klubb på ena delen av kudden och ja, alltså. Vi borde ha bytt ut dem för flera år sedan, men det har inte blivit av. Sen det här stora som står bakom mig, den här. Det här är ett armstöd till soffan och jag sa ju det i videon. När vi fick hem soffan, den kan ni kolla på om ni inte har sett den. Så sa jag ju det att vi ville ha ett armstöd till andra avslutet på soffan. Men vi hade inte köpt det då. Så vi passade på att köpa det nu. Så vi köpte armstödet. Och sen så köpte vi även så här, klädsel till armstödet. Vi köpte även en lampskärm. Nu börjar det bli mörkt tidigt på kvällarna. Så här i vardagsrummet är liksom ingen lampa. Och en sak som är störigt med den här lägenheten är att där är, alltså det finns inte ett endaste ställe i taket. Förutom i hallen där det finns krokar att hänga upp lampor. Och jag är inte så jättesugen på att göra hål i taket och hänga upp egna krokar. För att vi måste ta bort det. Och liksom fixa igen hålet när, om vi ska flytta härifrån. Så jag är inte jättesugen på att göra det. För att det är ganska svårt att få det att se snyggt ut liksom. Så jag vill inte jättegärna hänga upp egna krokar. Och vi har fått en lampfot av mina föräldrar. Som är en sån här som hänger över liksom. Golvlampa. Men vi har ingen lampskärm. Och det var en lampskärm som jag väldigt gärna ville ha. Så här rispappers lampskärm. Men upphängningen på den fungerade inte med den lampan. Så den kunde vi tyvärr inte ta. Och sen den lampskärmen som vi typ tyckte var snyggast. Den var helt slut. Så den kunde vi inte köpa. Men sen så hittade jag den här. Jag tyckte den såg fin ut. Men jag är lite osäker på om den alltså kommer se töntig ut. Att den är för liten. Att det kommer se löjligt ut att ha en så här liten lampa. Men jag ska testa och se vad jag tycker. Jag kan visa er hur den såg ut. Så här ser den ut liksom. Men jag är lite osäker på om den liksom är tillräckligt stor eller om det kommer att se löjligt ut. Men jag har väldigt gärna velat ha så här en pappersskärm. Jag tycker det är snyggt. Och sen då även till lampan så behövde vi ju en lampa. Glödlampa. Så vi köpte sån här trådfri LED som eller så här RGB. Så att man kan välja själv vilken färg man vill ha. Och så köpte vi det här setet som också har med sig en fjärrkontroll. Vi har en sån här i vårt gamingrum. Men vi tänkte att vi vill ha en här också. Så typ sätta den på väggen här någonstans. Så att man liksom så här enkelt kan tända i rummet. Vi har en sån här
stång till vår så här förvaring i vår walk-in closet. För jag har gjort om lite där inne. Så var det liksom en hel sektion som saknade stång. Så det fick vi köpa till den. Så där ska jag också fixa liksom in i walk-in closet och hänga upp saker där på. Och sen också... Också till det så köpte vi såna här mesh-backar som också är till det här systemet. Och vi har trådbackar i de andra. Men de här tänkte jag ha till mina strumpor. Och mina strumpor, alltså de är så små så de ramlar liksom igenom typ trådbacken och liksom ramlar ner på golvet. Så jag behövde någonting som var lite mindre. Och sen samma sak liksom med trosor och sånt. De är också så pass små så de ramlar igenom hålet i trådbackarna. Sen så kommer vi till lite så här inredningsdetaljer. Så vi köpte 2 stycken ljuslyktor. Och som ni kanske vet så har jag några ljuslyktor sedan innan som jag har fått av min moder. Alla de är i samma färg och samma storlek. Men jag vill ha så här i lite, eller jag har velat ha skitlänge nu i så här lite olika storlekar på soffbordet. Så jag passade på nu med den här rabatten. Och sen så var det även så här IKEA Family, så de här var nedsatta i pris också. Så det kunde jag liksom inte motstå. Sebbe fick välja vilken färg vi skulle ha på den stora. Och han tyckte rosa, så det fick det bli. Och det tyckte jag var ett bra val faktiskt, för att matcha våra soffkuddar. Och sen så valde jag färgen på den lilla som vi skulle ha. Så det blev den här bruna. Och sen de andra som vi har, som fortfarande är närpackade, de är typ så här lite orangeaktiga. Så det är lite så här samma färg som vi har typ i inredningen. Och sen så vill jag ha fler av den där lilla storleken, så jag ska hålla utkik på lite olika ställen om jag hittar några som jag tycker är fina. Det blev även en sån här kruka, och den här ska jag ha i fönstret här i vardagsrummet, för jag har såna här typ ampelband som jag inte använder, som jag har tänkt att jag ska använda för att hänga upp en av våra växter där som är de är giftiga, så jag vill inte ha dem liksom så här framme så att katterna kan få tag på dem. Men om de hänger så här i fönstret så kan de inte komma åt dem. Då är de här krukorna skitbra för att de här väger ingenting. Det är liksom inte så mycket vikt som läggs på själva krukan. Och så behöver man bara tänka på att liksom innerkrukan och jorden väger. Men det är liksom inte så här en stor, tung stenkruka. Jag har något liknande i fönstret här i köket. Och sen så blev det en till kruka. Jag håller på att utveckla min lilla samling av såna här lerkrukor. För att jag tycker att de här är bäst när det kommer till mina växter. För att jag, alltså så här vanliga krukor, jag har så svårt med det. För att ni vet när man vattnar och så rinner liksom vattnet ut i krukan och så ligger det sig där. Och man tänker inte riktigt på det om man har en kruka som inte har en öppning och liksom ett fat. Och så står liksom växten där i och liksom så här drunknar i vatten och man tänker inte på det. Och så dör växten. Så jag vill faktiskt att alla krukor som jag har mina växter i ska vara såna här lerkrukor. Så att jag enkelt kan liksom se om där står vatten och att det liksom rinner ut. Och sen så tycker jag också att såna här lerkrukor är väldigt snygga. Det är mina favoritkrukor. Så det fick bli en sån här, den här lite ljusare än så här traditionella terrakotta krukor. Sen till det sista. Det är en liten dörrmatta. Vi har faktiskt ingen dörrmatta. Alltså vi har typ aldrig haft det. Vi är så dåliga på att införskaffa det. Jag har haft några så här lite tygmattor som legat vid dörren, men det är så jobbigt för katterna, de flyttar ju på mattor, de tar ju dem och lägger dem på andra ställe och leker runt i dem och sånt, så mattan ligger liksom aldrig där den ska. Och vi har så här antimattförbud i vårt hem. Det kommer inte in en matta här. Alltså mattor är jättefint, men det är så jävla opraktiskt. Jag vill inte ha det. Men en dörrmatta är ju faktiskt bra att ha. Så vi köpte en sån här rejäl som faktiskt väger mycket, som de inte direkt kan flytta på. Och som liksom ligger där den ligger. Och jag tyckte att den här var så himla söt. Den här var skitstor också.
Men så här som nu, där det är katter på. Jag tyckte de var jättegulliga. Men det var alla grejer i alla fall som vi fick med oss hem från Ikea. Jag är väldigt, väldigt nöjd med våra inköp. Sådär, nu är det faktiskt färdigt här. Som ni hör så kan man inte riktigt njuta av den här balkongen mitt i veckan på dagen när barnen är ute. För ja, det här kan man inte så roligt sitta och lyssna på. Alltså jag var bara tvungen att göra färdigt här idag för att jag skulle egentligen ha gjort det för flera dagar sedan. Men eftersom, ja, det har inte gått som jag tänkt mig. Den senaste tiden så har det bara inte blivit av. Och det var så här jätteenkelt att fixa. Det tog verkligen inte lång tid att sätta på de här extra fötterna. Så att det liksom skulle hålla sig stabilt. Men nu är det fixat och klart. Och balkongen är helt färdig. Så ska jag sätta mig där ute sen ikväll. Som sagt, när skolan har slutat. Här är så tyst annars. Alltså så här på helgen. Och liksom efter klockan 4. Så man får liksom njuta på kvällen där ute. Men det är perfekt för det är också då jag tycker det är skönast att sitta ute på balkongen. Men jag tänker att vi går över till hallen och fixar med den nya mattan. Hur sutt blev inte detta? Så när man kommer in här så sätter man fötterna på tre katter. Det är faktiskt det enda jag kommer göra i hallen idag. Vi har ännu inte lyckats hitta något skåp till den här delen av hallen. Jag ska ju ta ner den där hatthyllan. Och så ska vi ha ett skåp där. Vi har varit på loppis, letat. Vi hittade tyvärr inget skåp den gången. Vi hittade ett skåp som var jättefint. Men någon hade så här reparerat det lite. Och det ser lite konstigt ut. För det var inte så här helt originaldelar. Så vi bara nej. Men vi ska iväg några gånger till. Och kolla på lite andra ställe. Och se om vi hittar någonting. Någonting kommer vi ju hitta. Det är ju bara så att det tar ju lite längre tid. När man ska köpa någonting second hand. Man kan ju liksom inte bara så här förvänta sig att man hittar någonting i affären. Men jag hoppas att det är snart vi hittar någonting i alla fall. För jag vill väldigt gärna tömma de där flyttlådorna. Och liksom få mer ordning i hallen så att det är färdigt. Och sen då även måla väggen med tapeten. För den är så jävla ful. Men nu tänker jag att vi tar oss an vardagsrummet lite mer. Jag är på jakt efter de här ampelgrejerna. Men jag vet inte riktigt var jag har packat ner dem. Så nu behöver jag bara så här packa upp alla såna här flyttlådor med krimskrams. Jag har inte riktigt velat göra det för jag har inte så här riktigt vetat var jag ska lägga allting. Men jag tror att det blir bäst att ha det här i tv-skåpet. Eller om jag... jag vet inte. Jo, jag tror det blir bäst. Och så får jag ha mina typ verktyg och sånt i det skåpet där borta. Det här är ju det värsta. När man har flyttat. Att behöva packa upp alla såna här grejer. Men det blir också lättare sen. När jag liksom ska börja inreda i rummen. För det har jag ju inte gjort
någonstans. Alltså det enda som vi har gjort här är ju bara så här att ställa upp det nödvändigaste. Och sen allt annat har liksom fått vara, ja, nerpackat. Men det är ju lättare att se vad man ska inreda med om man bara så öppnar ett skåp och ser allting. Istället för att det liksom så här ligger nerpackat med tidningspapper runt. Jag har typ glömt bort allt jag har. Det blir så här positiv överraskning här. Som små julklappar. Här är ett sånt här ljus. Eller ljuslykta som jag snackade om innan. Det är de här jag har. Som jag har fått av Hebbe. De är faktiskt från Mio. Och de är ju den här lite så här orange-aktiga färgen. Jag tror jag har 4 sådana. Så jag tänkte att jag ska ha några av dem och blanda lite med så här de andra ljuslyktorna på soffbordet. Om inte ni prenumererar redan på min kanal så borde ni göra det, för att resten av året så kommer det komma massa inrednings- och renoveringscontent. För nu är ju balkongen klar och då kan jag liksom ta mig an allting här inne. Och det är ju massa väggar i typ alla rum som ska målas om. Jag ska bygga lite saker. Jag ska bygga en läshörna. Jag ska inreda. Och här ska bli fint. Så passa på att prenumerera på min kanal så att ni inte missar det. Jag lyckades hitta dem. Jag har 2 stycken har jag. Jag vet inte riktigt vilken jag ska ta. Det känns som att båda hänger ganska långt ner. Denna är helt klart längre. Så jag ska ta den här som är lite såhär mellanstorlek. Här är den här krukan som jag visade innan. Så den ska vi få in här i. Lättare sagt än gjort ibland. Och sen så håller jag på att vattna växten nu. Eller jag har vattnat den, håller på att rinna av. Alltså alla mina växter mår så dåligt. Så de ser förjävliga ut. Men alltså jag måste plantera om i princip varenda växt jag har. För jorden är, alltså det är typ mögel på vissa. Och ja, i vissa, alltså jorden har blivit så jävla dålig bara. Så jag måste plantera om. Och det borde jag ha gjort för ett tag sedan. Men det har bara inte blivit av. Och det är så jobbigt för det blir så jävla stökigt och jordigt. Så jag drar mig verkligen från att göra det. Men jag måste göra det. Alltså jag har 3 växter nu som har dött. Och alltså det är 100% på grund av jorden. För att den liksom så här har stått i vatten och så har det typ börjat mögla. Och så jorden har varit jättedålig och så här bara kombination av massa dåliga saker. Så jag måste verkligen göra det, för annars kommer ännu fler växter dö och det vill jag inte. Så även den här som jag ska ha i denna ser dålig ut. Det här är en guldranka, va? Och det här är en sån här som är giftig. Om ni har katter så ha inte såna här i närheten av katterna. Jag ska ta mig an den här lampan nu. Jag vet inte riktigt. Jag behöver nog en skruvmejsel. Den här lampan är ursprungligen från Ikea. Vi har fått låna den av mina föräldrar. De har haft den i vardagsrummet. Men sen så använder de inte den mer, så då lånar vi den. Det var jättesvårt att så hålla den rätt och skruva i den samtidigt. Ja, det står. Ja. Nu kan jag ge den till mig. Ja, men... Du är så jävla långsam. Är det din då? Jag är jättesvant. Har du sett dig själv någonting någon gång, eller? Du behöver ju skriva bort den, Tova, och sen skriva ihop. Jaha, men hur ska jag veta det? Men det såg man ju. Nej, jag såg inte det, Sebastian. Okej, jag tror nog den här kommer bli flyta. Nej, men vi får köpa en annan sen då. Ja. Ja, för det där ser lite mässigt ut.
Ja, det är klart man får med sig några batterier, eller? Nej. Varför skulle du det? Wow. Duktig du är. Ja. Yay! Alltså. Ja, jag fick jag och Bosse och Jäle förra gången. Nej. Är den i hålet? Ja, då okej, den är där. Där är knappt något hål där, så det är därför. Fick skit i ögat? Jo. Och gick det bra? Jag är lite osäker på vad jag ska sätta på byrån här. Jag vill ha någon form av lampa för att det blir väldigt mörkt i det här hörnet. Och min tanke sen, det är att vi ska ha någon golvlampa här. För att jag tänkte att här blir liksom läshörnan med läsfåtölj. Och sen så ska jag bygga en liksom bokhylla här och ha alla böcker. Så då kommer det ju komma en lampa här, men så länge... Så jag har någonting här. Jag hittar inte riktigt någon lampa som jag gillar så här jättemycket. Men jag tänker att saltstenslampan får stå här. Alltså den funkar inte ens nu. För jag behöver byta glödlampan inuti. Och vi har... Jag vet att vi har en sån här. Det är en sån här liten. Jag vet att vi har någon någonstans. Jag vet att jag har sett den någonstans. Men just nu kan jag inte hitta den. Men jag tror att den blir bra här. Och det blir ganska mysigt ljus av den också. Lite så här orange sken. Alltså nu så tror jag faktiskt att jag är färdig. Jag har typ satt fram allting nytt och så har jag plockat undan grejer och ja, jag tror jag är klar. Så här blev det. Jag är väldigt nöjd. Det blir jättefint med ljuslyktorna här. Tyvärr så blev det lite som jag tänkte att den här blev lite liten. Jag hade velat ha en lite större lampskärm. Jag tycker det ser lite... lite töntigt ut med den där. Så det är någonting vi får fixa senare. Men det här funkar bra så länge. Sen så ser det lite trevligt ut här i den hörnan. Alltså det ser så himla mysigt ut när man så här tittar ut här. Man kan ha öppet här och det liksom är uppdukat och fint här ute. Jättemysigt. Och sen här är ju allt det här borta. Men jag tänker att det är här vi får lägga... kuddarna till utemöblerna när vi tar in dem. Sen så försöker jag göra det lite fint här i fönstret. Lite växter och ljus och sådär. Och sen den där som jag hängde upp. Och det är liksom dagens verk. Sen så, som jag sagt 1000 gånger, så är det ju väldigt mycket mer här som ska göras. Det ser ju väldigt fint ut så som jag visar här nu. Men om jag vänder kameran så ser det ut så här. Så det är liksom fortfarande hela den hyllan som behöver fixas. Och allt det här ska fixas. Och allt det där. Nu är vi på gång. Och det kommer bli jättebra. När det väl är klart. Alltså bara det här lilla jag gjorde idag. Så jättestor skillnad. Och alltså så mysigt. Alltså det här kommer bli så fint när det är färdigt. Alltså ju längre vi bor här. Så jag ska göra den här lägenheten mer och mer. Om ni kommer ihåg så var jag lite så här anti. Innan vi flyttade in här. Jag var inte så här jätte. Ja. Jag tyckte inte det här var jättefint och det var mer Sebbe som gillade denna lägenheten. Men jag tycker om den jättemycket nu. Jag är tillbaka med linser. De kom äntligen igår. Så nu kan jag
se utan mina glasögon. Jag och Sebbe ska gå lite snabbt till Erikshjälpen. För vi är ju som sagt på jakt efter ett skåp. Här var typ ingenting. Här är så här, de här som står här, här brukar vara stora, alltså så här gångar man kan gå i. Och sen så var det lite där borta, men det var typ så här tre skåp. Fast det är bra på att också. Jag är grön. Och där, då har man inte precis. Nej, men det är väl ingen massa barn på heller? Nej. Nej. Jag, alltså, bara, det är jag försöker det. Bara jämföra dig då. Det går ju faktiskt inte alls bra för vår skåpjakt. Alltså, det har varit väldigt dåligt med möbler framförallt. På loppis och så här. Så jag ska börja kolla runt lite online också. Men jag köpte faktiskt två grejer på Erikshjälpen. Hej Finis. Vill du få en klapp? Ja. Jag kan säga det att du ville ha en liten klapp. Ja. Jag köpte de här böckerna. Den här hittade jag först, Nordens svampar. Den här tyckte jag var nice för att ha. Han var verkligen allt. Och väldigt bra bilder liksom. Men sen så hittade jag även den här. 20 bra matsvampar. Och den här tyckte jag om. För att. Ni ska få se. En massa så här vad man kan göra. Men ni ser här. De har verkligen så här bilder på hur de ser ut när de är små. Hur hatten ser ut. De ser ut hela och uppdelade. Och det är liksom så på alla svamparna. Så att man verkligen kan kolla när man är ute. Så att man kan kolla från alla vinklar. Och även se hur de ser ut liksom när de så här är bebisar. Så att man vet vad man har hittat. Så det, ja, det gillade jag. Så jag var tvungen att köpa denna. Så de två blev det så att jag kan utveckla min svampkunskap. Är jag jobbig Siri som låter en massa när du ligger här och sover? Det är synd om dig. Jag tänkte faktiskt ta och visa lite här i vardagsrummet för jag har faktiskt gjort lite framsteg här utanför floggen. Som ni säkert minns så var här ju full kaos. Men jag har faktiskt rensat bland allting som stod här. Och det mesta har vi tagit ner i källaren. Några av grejerna har jag så här sorterat in i detta skåpet här. Här ser inte jättebra ut. Men jag har planer på att göra det bättre här sen. Jag har tänkt att, alltså här uppe har vi ljus och sånt. Och sen så har jag tänkt att de här lådorna får vara till verktyg och färg och såna grejer. Men jag skulle vilja ha fler såna här liksom plastlådor. Som jag kan så här sortera upp sakerna ordentligt i. Så att det inte så här bara ligger så som det gör just nu. Och så vill jag sortera det som är här. Och liksom få in det i det här skåpet på ett bra sätt. För jag tror att allting kan få plats här. Om det bara sorteras på rätt sätt. Så det är så här plan till framtiden. Men lite har jag fått in där i alla fall. Hon är så arg på mig. Jag står hennes sömn. Sen i detta skåpet så har jag så här sorterat in, ja, med massa ljuslyktor och krukor och sådana grejer. Och mycket av det här ska ju inte stå i det här skåpet sen. Så här kommer ju bli mindre, eller mer plats menar jag. Och sen lite grejer har jag bara ställt så här. Jag inte riktigt vet vad jag ska ha det. Sen det här skåpet här kommer ju bli helt fritt sen. Att jag ska bygga en bokhylla. Och då blir det mer plats här också. För vi har lite andra grejer som jag tänker skulle kunna vara bra att få vara i. Då tv-bänken. Sen det som står här. Det här ska slängas. För jag bara inte orkat gå och slänga det än. För att det regnade igår och det regnade idag. Men det här ska slängas i alla fall. Så det kommer inte stå här sen. Men
Tänk bort de lådorna, annars är det liksom helt fritt här nu. Vilket betyder att jag sen kommer kunna påbörja min lilla små renovering av mitt kontor som kommer liksom flytta sig längre ut. Och ja, det kommer bli jättemycket bättre. Och typ allting som är, inte i den, men allting som är i den här lådan här är saker till mitt kontor i princip. Så det ska jag också packa upp sen när jag har fått bättre förvaring här. Och här ska jag måla om, jag ska ha mitt andra skrivbord här istället så mycket större och ja, det kommer bli jättemycket bättre här. Min lille stackare, jag ska vara tyst snart. Ja. Så vi är på god väg här. Vad har jag planerat? Nu ringer mitt alarm också. Det är min sånt här alarm för temperaturfiltern. Att jag måste ta en screenshot av vad det är för temperatur idag. 18 grader, det var inte varmt. De senaste veckorna så har jag läst färdigt. Siri, vad sysslar du med? Kan du snälla sluta? Nej! Men Siri! Fick du lov att ta den? Nej, det fick du inte. Och du håller på att välta ut allting som är här i. Allting är inte till dig. Allting är inte en leksak. Nej. Buse, du har fullt med fjädrar som är dina som du kan leka med. Gå och lek med dem istället. Jag har typ nästan så här legat och somnat när jag har läst. Jag är så jävla trött idag. Men jag hann läsa sjukt mycket. Hela den sektionen här, ja. Bra visat. Men ja, jag har i alla fall kommit så här långt. Jag är på sida 454 av 678. Så, ja men typ 200 sidor kvar. Och sen har jag läst färdigt Nybyggarna. Och det här är ju tredje boken i den här serien. Så bara en kvar. Och sen har jag läst alla. Jag spelade in några bokrecensioner innan. Bara så här snabbt till en short. Där jag gav betyg på de senaste 5 böckerna jag har läst. Men då gick det liksom inte in särskilt djupgående i vad jag tycker om böckerna. Men alltså jag, ja. Alltså jag tycker de här böckerna är skitbra. Jag kan förstå om man inte tycker om dem. De är väldigt långdragna. Allting typ beskrivs i minsta lilla detalj. Och det är väldigt mycket irrelevant i. Alltså så här. Vissa saker kan jag väl känna att det kanske man inte riktigt hade behövt ha med. Men sen samtidigt så känner jag ändå att det typ i sin helhet gör att det blir vad det blir liksom. Jag tror nog också att man behöver ha ett visst intresse för historia. Om man ska uppskatta böckerna. Den enda kritiken också är att det är lite jobbigt att läsa dialogerna för att de är skrivna på småländska. Och det är inte alltid det är så lätt att förstå vad som står där. När det är så här typ brev som folk har skrivit. Om man läser de breven så är det liksom skrivet på gammal svenska. Och man stavar väldigt annorlunda idag. Så att ibland kan det vara lite svårt att tyda vad som står. Jag tyckte att jag ska städa lite i sovrummet och ta på lakan på våra nya kuddar innan jag håller på att somna här. Scared or saved without ex. Alltså till och med så här lakanet på eller örngottet är helt sönder. Jag märkte inte det förra veckan när jag satte på det, för jag bytte lakan förra veckan. Och då har jag inte ens sett att de här var sönder. Katte, katte, katte. Men Siri. Gå dit då.
Tack. Let's head down to Mexico City. That's in country of Mexico, for those of you who are wondering. It is jam-packed this afternoon. Look at this. Oh. Vi köpte ju två olika för att vi tyckte inte samma var skön. Så det här är Sebbes. Skogsollon. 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 Och så är min så här. Gröna amarant. Svårt att få ut dem. Så har vi ju såna här stora. Big, big, big. Jag tänker lägga in dem och så får de vecklas ut inuti lakanet. Är det bra då? Ja, det tror jag. Så är de nog bra till ikväll. Står det inte länge eller något? Det gör det säkert, men det ser ut som jag orkar läsa. Okej, det kan ta ett par dagar. Den här är ju jätte... Ska vi byta kudde? Nej. Nej, så var det. Jag hoppas den där större den inte var så platt. Den var så liten. Nej, för då ångrar jag mig jättemycket. Ja, men du valde den. Du sa att den där var mycket bättre än den. Jag sa, oh, den här var bra. Och du bara, nej. Nej, alltså jag tror den var så typ. Den blir nog lite fluffigare. Nej, den var ju helt fluffig affären. Ja, men den blir ju lite fluffigare. Den är ju jätte... Det står att det skulle vara en hög kudde, den är ju fan platt som en fucking pannkaka. Ska vi byta? Nej! Jag ska byta. Nej! Du kommer ändå inte med. Jo, kom! Du tar inte min kudde. Jo. Jag kommer varenda kväll när jag går och lägger mig så kommer jag kolla på lappen. Men asså! Då är fan den gamla bättre. Nej, den är precis så som du har i butiken, Tova. Nej! Jo! Fast den kommer bli fluffigare nu. Ja, det hoppas. Men det kommer ju ta någon dag. Nej, jag har valt en dålig, kolla, den är så platt, och din är tjock, alltså varför? Åh, varför valde inte du om mig? Jag sa, vi tar dem, sa jag, vi tar skogsolvan, sa jag, fast jag sa inte olvan, jag sa ollon, vi tar skogsolvan, sa jag. Varför gör du bara, nej, jag vill ha en sån. Du ville ha en sån, det är exakt så som du har varit. Varför sa du nej till Ova, du får inte en sån? För det är fan mitt, ja, vilken kudde du vill ha. Det är upp till dig. Den suger ju. Jag vill ju ha en här kudde. Så tog jag en låg. Oh, full bitar och jävla kärring. Fan vad jag hatar dig. Nej, jag tror jag behöver en till kudde bara. Ja, vi kan köpa kudde till det. Om jag har två små kuddar. Ja. Tror du inte det hade varit bättre? Jo, men då har vi en kudde till den i. Nej. Nej, vad är det där för? Men det är ju bara såna prydnadskuddar. Jaha. Vi kan köpa en kudde på GK-skolan. Ja. Jag ska testa att sova på kudden i natt. Så får vi se vad jag tycker. Det är i alla fall en uppgradering från vad vi hade innan. Men jag är lite sur att jag valde en dålig kudde. Men som jag sa innan så ska jag köpa... en till kudde när jag ska på GKs. För att de har de huvudkuddarna som vi har nu. Och de är jättesköna, jag älskar dem. Så jag ska köpa en till sån så att jag har två såna. Och så kommer jag också lite högre upp. Jag tror att det kommer bli skitbra. Jag har ännu inte lyckats att få mina lockar att hålla. Jag fortsätter. Men just nu så har jag sett på typ alla stylingprodukter. Jag har inte ens hårspray. Så det är inte så konstigt. Det ska jag också köpa när jag ska till GKs. Men jag tänker att det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.